alldeles för tuff för att ha chefer. Tunt vågad. Kapten på Pegas kostar 110 poäng. Mm. 3 attacker med styrka 6 med lans. 2 attacker med styrka 4 med en stan. Som flyger med 2 plus save. Det är inte dåligt. Det är rätt nice. Och jagar sånt småbös och war machines och sånt. Ja. Och ingen kan ha pistolerna på utan att göra dem på vägen. Ja, det gör de. Men de kan inte blotta flanken. Måste jag lägga något, alltså fullt om 20 tummet på sidan och sen bara antingen så hugger jag någonting eller så gör jag en sån förflyttning till. Och efter det så måste du hantera eller ta smällen. Det är fullpläten alltså. Det är den som gör det. Ja. Så jävla bra på 6 poäng. 6 poäng? Ja. 9 från Lord. 6 från Lord. Ja, det får man inte till. Nej, det är mina. Men du har också stycke 8. Ja, precis. Det är skillnaden. Jag har stycke 6 när jag chargar. Jag måste stycke 4 på allting. Alla heroes. En big boss har haft. Jag förstår inte att man ska köpa. En general kostar 30 poäng mer. Han har ett hund mer och ett mer leadership. Han har exakt samma antal attacker, samma weapon skill, allting. Generalen känns bara helt efter det man köper. Alltså. Han skulle leda. Det är leadership. Ja, betalt för. Ja, förstår.